Chauri. Hoppas allt är grymt bra med. Jag hänger med lite spelare som bara så chillar. Och vi hör kaxa här. Ska vi köra över i propellern? Kom. Woho! Jäklar, nog att. Nej, jag tror inte. Alltså inte att jag kaxar, man vet inte. Det här planen, man tror inte att det är så här coolt. Och sen så bara langar på raketboosten och bara flyger iväg. Vi hänger på GTA. Hoppas allt är sjukt bra med hörni. Det vi ska då att vi ska försöka landa den bettan. Så jag aktiverar inga boostar nu och bara flyger in. För vi ska, alltså vi ska göra någonting. Förra avsnittet så köpte vi det här planet. Det är typ såhär, vad kostar planet? Typ 3,5 miljoner eller någonting. Alltså det var äckeldyrt. Men vi har 2 miljoner kvar. Vad gör man för 2 miljoner undrar ni? Man sparar såklart. Absolut spara. Helt klart spara. Men. Det vi gör hörni. Är att vi köper inte en sån här. Utan vi ska köpa. Vi ska köpa en liten sån här Havoc. En liten helikopter. Kolla så att det där. Den är skitgullig. Det är en liten röd helikopter. Det som grejer med här är att den är helt dum att köpa. Man ska absolut inte köpa den. Men där köpte den. 1,7 miljoner. Och jag kommer ångra det där efter att spela in det avsnittet. Och gråta mig själv till sömns. Alltså den där planen. Den här lilla helikoptern hörni. Den är, alltså den är så sjuk i huvudet. Det är en liten plats på den här helikoptern. Den är en plats, oh my god, där försvann det planet. Woho, jag tog en sving i luften. Stackare, det var så dog där, det var en flackare. Alltså någon stackare så. Men det här planet är så dumt för det är så jävla över den här planet, på riktigt. Eller den här helikoptern, jag får säga planen, det är en helikopter. Det är världens minsta helikopter, det ser ut som inte en leksakshelikopter på riktigt. Liten leksakshelikopter är det. Plats för en person, inte två personer. Alltså de flesta. Finns det en enda helikopter i GTA Online som inte har plats för 4 personer? Jag tror varenda helikopter i GTA har plats för 4. Det finns ingen helikopter som bara har plats för 2 va? Eller? Gör det? Nej, det blir skjutna. Finns det någon som inte har plats för... Som har plats för 2 bara? Jag tror allt är... Allt är väl bara... Elite Travel här. Nej, 4, 4, 4, 4, 4. 4, 4, 6, 4, 4, 4, 4. Okej, så det finns inga helikopter i spelet som har plats för bara 2 pers. Framförallt finns det inga helikopter i spelet som har plats för bara 1 pers. För det vore ju helt sjukt i huvudet, eller hur? Men idag så finns det en helikopter som har plats för 1 person. Och den här helikoptern heter Havoc alltså. Och det är som sagt, det ser ut som en leksakshelikopter. Den kostar 1,7 miljoner alltså, på riktigt. Nej, det är helt sjukt, den är asdyr alltså. Och det som är nice med den här är att den inte går och landar. Det är helt omöjligt att landa. Alltså, jag var förut, för 2 veckor sedan när den uppdateringen kom ut, så var det någon som hade den. Och jag bara, ah, men vad tycker du? Ska man köpa den? Man bara, nej. Eller han bara, ja. Jag bara, varför ska man köpa den för? Alltså, vad är det som är nice med den? Han bara, nej men köp den sen låter din kompis testa köra. Det var det som han sa. Han bara, man ska låta din kompis köra. Det är då det är kul liksom. För det är okej att köra den. Det är as, alltså, den är asnabb. Det är det som jag tror kommer grejen. Jag tror jag kommer köra den då, fast den inte är så här, bästa helikoptern någonsin. Utan jag kommer köra den för att den är asnabb. Och just för att kunna låna ut till människor så att de ska testa köra och försöka landa. För det går liksom inte. Alltså det går inte att landa hela bettan. Jag hoppas att det kommit in i den lilla hangaren. Vi ska kolla, jag tror vi måste flytta om lite flygplan och grejer inne. Eller har vi plats tror jag? Ah, kolla! Vad lite, det är klart vi får plats! Längst framme här står den. Ja, vi ska ringa in vår lilla, vår plan blev sprängt innan av någon anledning. Det är bara för att vår lilla rosa plan hade inte gjort något fel så vi sprängde. Här. Kolla, där kommer planet. Nu har vi lilla Leffe 22 tillbaks. Men här är helikoptern. Alltså, den är så liten. Alltså, den ser ut som en liten leksakshelikopter. Det här är riktigt helt sjukt. Alltså, den är så jäkla cool. Det är den som står där borta liksom. Fast det här är så här, hela versionen. Bara 2 propellar. Okej. Okay. Vi gör så att vi börjar pimpa upp den här alltså. Jag hoppas, jag vet inte hur dyrt det är. Armor upgrade, 37 000. Vad ska man armor till när kommer bli nedskjuten då? Vill man ha rök på den? Jag tror flares, vad som man flares. Den här kommer man, dör man den här så dör man liksom. Det är ingen jag försöker flära bort. Så vi kör, vi väntar med rök så tar vi rök sen då. Engine, motorn, vi får snabb motor, handling. På med race handling såklart. Livery, okej, så vi kan måla om den här. Havoc basics, den ser cool ut. Sen har vi Havoc sticker bomb, lite spännande. Sprunk, gilla fult. Havoc master, en liten stjärna. Meteorite snack, flika. LCN, E-call, åh gud vilka fulla färger. Så att allting var jättefullt alltså. Det enda som var lite coolt var Havoc Masters och typ Havoc. Annars så är det typ det pimpmässigt rätt tråkigt. Weapons, okej, okay, innan vi går och målar om den, kolla vapnen. What? Oh my god, ska... Den där minigunnen är lika stor som den här helikoptern. Jag är helt ärlig att säga, den här minigunnen är lika stor som helikoptern. Åh, oh, vi hade tur med den.
Oh my god, sjukt. Eller så kan jag gå utanför militärbasen. Vi håller på att pimpa vår grej. Vi håller på, men sen så. I svart var han typ rätt snygg. Det är en snygg helikopter. Det finns ingen... Jo, det finns second color. Vad är man målar? Oh my god, wow. Det här är inte så dumt alltså. Jag bara kolla, bara, alltså helt svart. Fattar att jag sa snyggt, det är så snyggt, helt svart faktiskt. Alltså ärligt talat, jag gillar den här. Jag tycker den är kul, men hur ska man måla den är min fråga. Alltså helt svart känns ju som det lättaste liksom. Men typ såhär crewfärg, man bara, varför inte? Classic. Liveries då, varför liveries? Jag hade inte jätteroligt, det är som en nackdel. Hade jag haft något lite roligare, det var chill. Men typ så Havoc Masters skulle man kunna köra och sen typ testa något med det. Nej, nej, inte dum med det. Okej, okay, jag målade den faktiskt gul och svart. Det är AIK-färg, alltså vi låtsas som inte. Men alltså, jag är taggad på att köra den. Jag är jättetaggad på att köra den. Det är därför man köper den, för att köra den här roliga lilla bettan. Den är jättedyr, så att det är inget bra köp. Jag säger till dig på riktigt, köp den inte. Men, ifall ni har, är vi passiva mot pressen? Ja, det är tack och gud. Men ifall ni har liksom feta stålar och har typ massa andra plan som är jättebra, alltså köp den här då. Okej, okay. Kolla vad gullig den, och den blev snygg. Hallå, den här var ju snygg. Jag trodde inte min pimp blev så bra. Men det här blev en bra pimp, jag tycker det är så cool. Den ser inte racing ut, jag tycker det är nice. Jag tog en annan livery, eller? Nej, samma livery, det är det, jag ska bara. Jag tog samma som köpte innan. Vi har inte råd, vi har 8000 spänn kvar. Så vi hade inte råd för att köpa en annan sak, inte. Vi hade inte råd att köpa, what's it called? Oh my god. Countermeasures, vi hade inte råd att köpa någon rök. Så vi har ingen sån här cool rök efter den tyvärr, eller flares, men vi har typ minigad sånt alltså. Edgeworker, du kommer inte att visa en, skrev Zizgo. Vart är han? Ah, där borta. Då åker du inte att visa. Ja, det är kolla in. Alltså det är det som jag gillar helikopter. Kolla lite på det där. Alltså det är ultimata. Bara flyga runt, chilla, åka till ställen snabbt. Alltså ifall någon bara typ så, ah, Edgeworker, kan du komma och typ så här, plocka upp mig? Ah, jag kommer inte ta den här och gå hämta dem. Men ifall någon bara, eller för typ så, ah, jag ska åka till det här stället och sno en bil. Jag kan ta den här. Varför inte? För att du inte ska använda den. Då kan du lika gärna ta den här, för den är asko liksom. Okej. Okay. Sådär. Hur ser hans läktare ut? Nej. Vad helikopter pajade? Vad gjorde du för att förtjäna det? Your personal aircraft has been destroyed? Men prisa gud, varför då? Nej, vad hemskt, är det drasig? Vår helikopter är drasig? Kan vi lyfta eller? Eller så går det bra? Nej, det gör det inte. Nej, vi har haft en helikopter. Det går inte bra någonstans. Okej, kom ihåg det bara, jag kommer köra helikopter, men jag kommer aldrig någonsin landa. Det enda kommer göra en helikopter att hoppa ut ur det luften. Det är vad jag kommer göra med en helikopter, gott folk. Det är därför, det är på riktigt det enda man kan göra med alltså. Havoc. Vart kommer någonstans? Hoppas det kommer närheten. Vi får se. Havoc, Havoc. Kommer någonstans? Havoc Casino. Alltså den är en minigun på sig, det går ju flare, så att den kan ju skydda sig till en viss gräns. Det är inget liksom så här. Åker runt i bombushka plan med så här 70 stycken missiler och flares och allting liksom, men alltså grejen, jag tror, vet ni varför jag tror man inte kommer dö så ofta när man kör det här? För att folk kan inte skjuta ner en sån här Havoc. Alltså att skjuta ner en sån här liten Havoc, det är oskönt. Alltså det, jag skulle inte kunna sova om nätterna ifall jag vet att jag har dödat någon som åkte runt i en sån här helikopter. Någon i en sån här helikopter, de kan inte göra någonting, de är bara coola människor. Har man en sån här helikopter, då är man cool alltså. Det är det som, det är därför man köper, för att visa att man är så här cool och chill. Inte en sån här som jobbig som åker runt och skjuter och döda folk. När man åker runt och skjuter och döda folk, då köper man en molotov. Då köper man en sån här weaponized tampa. Ni fattar, alltså tänk själva. Se att ni kör GTA online, ni ser en människa som AFK. De sitter inte i en sån här Havoc och bara sitter och chillar, gör ingenting. Eller så ser ni en människa som AFK i en weaponized tampa. Man, det är klart man inte har något problem med att döda människor i en weaponized tampa liksom. Det är så här GTA. Så det är speciellt då det handlar om så här liv eller död alltså. Men i den här Havocen, man kan inte göra någonting i Havocen. Ska vi testa att aktivera? Vi hoppar ut i passive mode, jag hoppas inte bli sprängd där av alla galningar som jag är. Men vi hoppar ut i passive mode och testa en lilla minigun. 4 sekunder kvar, sen ska vi testa en minigun. Jag vill se hur den är där, eller kanske åker bort en liten bil istället. Nice med fuskare, är det fuskare? Så gud vad tråkigt. Vi tar en lilla minihelikopter och sticker ifrån, woohoo! Så att det är en minigun som finns på den här grejen, det är allt man har. Minigun och typ flares eller rök. Men vi hade inte råd med rök tyvärr, så att då får vi nöja oss med lite sån här minigun. Okej, vi gasar upp här alltså. Vi gasar upp, vänta, vi ska testa att skjuta någon bil eller något. Eller flytfiskar uppe. Vi skulle kunna döda dem, det skulle kännas hemskt om vi gör det. Okej, vi testar. Vänta. Okej. Åh, jäklar.
Åh nej. Alltså det går inte att hålla den här stadigt med att man skjuter, men... Men den funkar. Alltså minigunnen var ju dålig, men den är ju bra på gubbar och spelare tror jag. Alltså ifall man kör ett uppdrag med NPC:er. Tror jag inte man vill ta den här, men... Ja, oh, okej, okay, ja. Oh. Det är ingen fantastiskt vapen det. Kan vi ens skjuta den på motstycket? Ja, oh, det är vi. Det lyckas vi. Så att, oh my god, kolla, flackar också sådär. Han har också sådär, flack är cool. Det är det jag menar, man ser någon som har en sån här, då vet man att de är coola liksom. Då är de lite coola. Kolla, kolla, vi har varsin. Ja, ah, vad häftigt är det. Det här är bra grejer alltså. Kolla vad coolt det är, vi har varsin. Det är, då, det är så man, åh oh, nej, flack, vad gör du? Åh oh, nej, åh oh, flack. Åh oh, nej, polaren, åh oh, nej. Det är det som är grejen. Kolla, nu ska jag visa för varför man inte ska köra med den här koppen. För att det, när man ska testa land, man bara landar så här, man bara landar så nu bra och det landar. Jaha, bara för det. Man ska med det, jag behöver honom där borta. Vad är det som händer? Oh my god, that's brilliant. Det är det som händer, man fastnar sådär. Kolla här, vi landar. Man bara, jag landar. Och sen så bara, åh nej. Alltså den kan inte stå rakt upp. Och sen så fastnar den så här på sidan. Och då man bara, men vi justerar den. Och den gör det, men den typ så här, den fastnar på riktigt alla. Det går inte att landa den här lätt. Alltså den är så himla svår att landa. Och ska man landa så måste man säga tålamod, man måste vara försiktig med den, man måste bara chilla bra. Kolla där, fritvis bara, den helikoptern går inte att landa. Det gör inte det alltså. Så att det man köper inte den här helikoptern för att försöka lyckas landa, men man köper den för att den är cool, den är rolig och man har massa pengar. Kolla hur cool det ser ut där. Alltså det är lite flygande bubbla liksom, det är skitkul. Ja, jag gillar. Jag vet inte, för jag, som jag sa innan jag började avsnittet, nu sitter man med 7000 dollar liksom, man bara, vad har jag gjort? Men jag vet inte, jag... Man har ju nöje med det tills man landar så här. Det är det här som händer, det här, och så ska man försöka lyckas lyfta. Man ska försöka lyfta, man bara, nej det går inte. Alltså den fastnar sig på sidan hur lätt som helst, alltså det är så jobbigt. Det är så jobbigt, men det är fett kul. Så att, köp en sån ifall ni vill vara med i coola klubben. Det är typ det liksom. Det är ett lätt sätt att haka med i coola klubben. Man kan köpa sig till det. Låter inte så jättekul fett ut. Hur kör man det? Tusen tack för att kolla på avsnittet. Jättekul verkligen. Fett kul att ha de här små grejerna. Tills nästa avsnitt och får ni ta hand om er. Så syns jag så att GTA. Online.